Lars Lerin och Junior har sönerna Gabriel, 6, och Rafael, 7, ihop och utåt verkade kärleken spira när Expressen avslöjade att Lars Lerin ansökte om skilsmässa 2021. Men redan samma dag drog Lerin tillbaka sin skilsmässoansökan. När Amelia Adamo gör ett besök hos Lerin och Junior för ett reportage i Amelia, frågar hon vad som hände. Expressen fick reda på detta och ringde och jag och min dumskalle trodde att det här inte var en offentlig handling och när jag skulle förklara så förstod jag att det hade nog hade gått lite för fort. Jag ångrade mig. Skilsmässa var det kanske inte vad jag ville för egentligen var det tänkt som utpressning. Jag ville junior skulle bli lite trevligare mot mig, avslöjar Lars Lerin. Blev han det då? Frågar Adamo. Ja, det tycker jag. Men det var dumt, jag erkänner det, säger Lerin. Några månader efter att skilsmässansökan dragits tillbaka blev Lerin och junior föräldrar till två barn till. Ett par tvillingflickor. En skilsmässa är idag långt borta, jag hade inte riktigt tänkt klart. Jag har bett domstolen om ursäkt, säger Lerin till Amelia.